Ja, hej, hallå där. Nu är den här naturstollen ute igen och far runt i skogen. Söndag idag, 20 oktober vill jag minnas. Jo, vi tänkte övernatta i ett enkelt skydd bara faktiskt. En så kallad tarp. Jävligt enkel historia kan jag berätta det här. Det är ju egentligen bara en sån här enkel pressändning som jag har hittat på Rusta någon gång i tiden. Ja, hur stor kan den här vara? Den är väl 2,5 meter × 2 eller någonting i den stilen. Kan vi gå en liten runt? Det här är absolut enklast. Det är bara 2 stötter kan man säga som jag har förankrat i marken så här. Och lika på andra sidan där då. Och jag är faktiskt högt uppe på ett berg. Det är, vart lite motljus där, men det är en bedårande utsikt kan jag säga. Helt enorm. Faktiskt jättevackert där. Otroligt fint. Tittar ut över Dalaskogarna här. Faktiskt. Mm. Det är faktiskt högsta berget det här i det direkta närområdet. Ja, men i alla fall, här ska vi försöka övernatta i natt då. Och ska fixa en liten eldstad här framme, precis framför skyddet då såklart. Fixa med lite stenar och grejer. Och sen har jag ju den vanliga utstyrseln där med sovsäck och liggunderlag och lite sånt där. Då. Så det ska bli spännande att se om det blir någon sömn i natt. Det är ganska kalla nätter nu också. Det har varit minusgrader hela förmiddagen i alla fall. Och ja, även på eftermiddagen om man, ja, i skuggan då. I solen drar det ju iväg lite grann då. Men det ska bli spännande det här. Ja, sen är jag bara förankrad här i, ja, i trädet här då. Och så är det någon enbuske där som jag röjde ur lite grann och så band jag fast andra hörnet där då. Sen vet jag inte om jag ska sätta någon liten slana här i mitten också, för då det kan man göra, men jag tror inte det kommer blåsa någonting, så det klarar sig nog bra ändå det där, tror jag. Det får man väl se då, och ja, få kratta bort lite kottar och sånt där under och så att det blir så bra som möjligt. Och så nu blir det ju till att samla ihop lite ved där och greja, och så man får upp en, ja, en hyfsad mängd ved i alla fall, så slipper man springa så mycket natt då, och man vaknar och fryser och tänker att fan, jag måste få igång elden och sådär och hålla på och leta efter ved då, det är inte så kul. Så att, ja, nej, men det ska bli jäkligt spännande det här faktiskt. Jag gjorde en liknande grej förra året vid samma tid, eller ja, det var månadsskiftet september-oktober nu, så nu är det ju, ja, nästan 3 veckor senare på året faktiskt. Så att, ja, vi får se. Tack för att ni tittade. Det blir kanske en liten film på morgonkulan här också, får vi se. Hej så länge.